Berätta lite grann, comeback, men tyvärr förlust för Djurgården. Hur känslorna? Ja, känslorna är jobbiga såklart. Man har längtat till nästan mer än 10 månader. Jag har varit borta från spel och man är glad för att komma och spela en sån här stor match. Men tyvärr förlorar vi, så det är inga bra. Liksom, det känns inte bra oavsett. Vad är det som gör att ni har haft så svårt i derbyn, tror du? Det är svårt för mig att säga. Jag har varit 3 år i klubben och vi har inte vunnit. Och idag får vi jobba start på en fast situation om jag är 1-0. Och det känns ändå en ganska jämn match. Och i andra halvlek startar vi bra, så gör de 2-0. Och det blir ju liksom mentalt jobbigt. Och ändå skapar vi ganska bra läge för att liksom göra 1-0. För att få lite energi. Men direkt inte till, tyvärr. Vad ser du som hände efteråt? Och Bosse berättade lite grann om att du var upprörd på de fansen. Hur reagerar ni spelare på det? Vad ska vi göra? Det är klart, det är förståeligt. Alla vi vill vinna. Det är klart, vi vill också vinna. Och jag som har längtat till det här, får spela. Jag gör allt för att vinna, men det är så. Det är 2 lag på plan och en vinner, den andra förlorar. Och vi är också deppiga som dem. Så man får ju förstå dem och vi får smälta det här och försöka ge tillbaka. Det finns ju flera derby. Tack, Haris. Tack.